Du ska inte tro det blir sommar ifall inte någon sätter fart på sommaren och gör lite somrigt, för då kommer blommorna snart. Jag gör så att blommorna blommar, jag gör hela kohagen grön. Och nu så har sommaren kommit, för jag har just tagit bort snön. Jag gör mycket vatten i bäcken, så där så det hoppar och far. Jag gör fullt med falor som flyger, och myggor som svalorna tar. Jag gör löven nya på träden, och små fågelbon här och där. Jag gör himlen vacker om kvällen, för jag gör den alldeles själv. Och smultron det gör jag åt barnen, för det tycker jag de kan få. Och andra små roliga saker som passar när barnen är små. Och jag gör så roliga ställen där barnen kan springa omkring. Då blir barnen fulla med sommar, och benen blir fulla med spring.